ta hjälp av Elborg där då. Ytterligare slarv där från hemmalaget. Lyckas dock inte Azad lösa, utan har frispark för Oddevold. Man sätter igång spelet direkt. Försöker sätta in den i mål. Och vi har 2-0. Ja, vilket hejdundrande mål. Mihovic. För BK forward som får klara sig utan Josef Ibrahim. Svante Svedin då! Titta på det där ledningsmålet för BK forward. Verkar vara Amadi som är sugen, eller ska Bragg ta den? Ja, vi får väl se. Men vilket läge för Åtvidaberg. Det blir Amadi som sätter den i mål. 2-1 Åtvidaberg. Amadi tar vara på den frisparken. Direkt efter det röda på... Och då är det frustrerat. Kommer man med väldigt hög kraft härifrån Al-Jafari. Och klarar sig undan varningen. Skjuter man därifrån. Man skjuter ifrån halva plan! Men vad är det för match och vad är det för mål? Se om Larsen går direkt på skudda. Det gör han i muren och den går in Ota. 1-0 till Tromsdalen är heldig där bortelaget. Och nummer 7 Adrian. De kamper nu för att få en liten luke till varandra. Jakter ju Gjøvik-Lyn som ligger på tredje plats. Kun ett poäng föran så laget här för den kampen. Tar vi oss frispark. Ja, det slås in. Det går slås frispark! Och det är mål! Kjelsås tar sen pilli. 3 miehen muurilla. IFK lähtee omaa maaliaan varjelemaan. Ja Matti Klinga lahtelaista pallon takana. Sieltä lähtee kuitenkin Pyry Lampisen. Komeeveto! Aivan fantastinen Pyry Lampisen vapari! Ja näin! Näin on puheet pidetty ja nyt on sitten Kupsin vaparin aika. Nostanamo kaksi kättä pystyy, Vetelinta suora yritys ja Forsman lipsauttaa sen sisään. Tasapaino menee tuossa, kun Forsman lähtee pallon perään ja Joona Veteli, hän iskee tämän. Vielä Viljanen viimeiset merkit näyttää sinne. Pelaaja ryppäisee ja sitten lähdetään liikkeelle. Hiltusen kerteinen pallo on upea ja onpa huikea maali! Joona Hiltunen! Nytt lag. Då som nu, sen är Johansson vid bollen. Även om han har alternativ nu också. Ja, den går hela vägen in. Den går hela vägen in. Man fyller på ganska kraftigt in i den här farliga ytan. Pavic. Ja, den seglar faktiskt hela vägen in i mål! Vem är sist på den?